Step one, wake up, really gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good. God morgon och välkomna tillbaka till dagens video. Hej Holly Sen, ska du vara med i mammas intro? Idag är det måndag och tydligen har måndagar blivit en liten vloggdag. Och ärligt talat, I'm not mad about it. Jag har alltid sagt ända sedan jag slutade jobba, alltså jag jobbar ju, men sen jag slutade jobba för någon annan, att jag skulle försöka, utöver mina tre vanliga skönhetsvideor i veckan, lägg upp en vlogg i veckan. Och så har det absolut inte blivit. Jag har ju vloggat en del det här sista året, men jag tänkte att jag skulle komma igång lite mer, för jag vet också att ni tycker väldigt mycket om det. Hör du? Nej. Nu äter han ur. Jag spottade ut lite frukost där förut, för att jag satt i halsen, i min, alltså på golvet, i min sopkorg. Och nu ställer han sig och bara, inte så bra. I alla fall, jättelång utläggning. Välkomna till kanalen hörni. Idag tänkte jag att vi skulle vlogga lite. Och för en gångs skull, jag tänkte inte att vi skulle hålla på någonting med lägenheten och ingenting. Utan vi kör bara, nu ringer min syster. Jag får ringa tillbaka till henne strax. Men jag har inte tänkt att vi ska hålla på med någonting hemma. Kanske städa lite. Det är egentligen inte så stökigt. Det är mest att det står fram en massa saker i köket. Den här helgen som har varit så har min lillebror tagit studenten. Grattis till honom igen. Och ni såg ju det i min förra vlogg ju, att jag pratade om att studenten har varit. Och jag, ja, det har varit en jättefin helg på alla sätt och vis. Halva släkten, eller typ hela släkten, har ju varit här och sånt. Det har varit jättekul. Igår tog jag en jättelugn dag i soffan med vovven. Och det var det. Så idag tänkte jag bara, jag ska sätta mig och göra mig lite i ordning. Jag har faktiskt klätt på mig vanliga kläder och inte bara mjukiskläder som jag brukar ha när jag luffar runt i de här vloggarna. Utan idag tänkte jag att vi både skulle lämna huset. Och, oh, nu kom jag på vad jag glömde, jävla pucko. Vi ska lämna både huset och göra någonting. Jag var ute och hämtade mitt, batteri till elcykeln. Jag ska sätta det på laddning. Det är lite batteri kvar i det, men jag tänkte nog idag att jag ska cykla in till staden. Inte staden, inte stan. Så vi får se lite vad det blir med det. Men välkomna till vloggen, vi hoppar in. Jag ska inte köta mer. Jag kan meddela er att jag trodde att jag hade lite batteri i det, men det var ändå halvfullt. The battery on the bikes. Jag köpte ju en elcykel då. Ja men typ när vi flyttade hit. Och jag har köpt en. Kom igen. Ska vi försöka komma på vad den hette, elcykeln. Jag tror att det är en Crescent. Eller jo, det är en Crescent och den heter någonting på E. Men det, den kostar i alla fall ungefär 30 000. Och det finns bara en sort från Crescent som gör det, så ni kan söka fram det. Jag kan klippa in det här också kanske. Och jag är jättenöjd med cykeln. Nu har jag inte cyklat så mycket den här gången när Fredrik har varit hemma. För vi har gjort så mycket saker. Så då har vi kört bil överallt. Men nu är vi tillbaka i lite mer vardagsstund, jag och Harley. Husse är borta en vecka till. Och ja, livet. Men det blir nog bra, så det är det vi ska göra idag. De har lite låter. Är det gos i mammas hjärta. Så är det, nu sitter jag i alla fall vid datorn och ska svara på lite mail. Det är ändå måndag morgon, så brukar det ha ramlat in en hel del mail. Åh, 72 olästa mail. Åh, jag behöver en koordinator. Jag behöver en assistent, jag behöver någon som svarar på mina mejl. Okej, jag står på badrummet nu och ska bara göra lite hudvård. Jag startade en liten sån här frågestund bara för några minuter sedan. Och sa det att hej, jag vloggar idag. Om ni har några frågor så ställ dem, så ska jag svara på några stycken. Jag kan inte svara på i hela den här. Jag kanske ska ha en frågestund på kanalen. Vill ni ha det? Jag tar i alla fall, det här är exfoliating pads ifrån Lövengrip. Skittrevliga verkligen. Jag har inte exfolierat på hela helgen för att jag brände mig lite i solen. Jag ser att jag är lite röd kanske. Så jag har inte velat exfoliera här på hela helgen för att min hud redan var lite koko. Jag fick en fråga som jag tycker är kul. Vad äter jag till frukost? Jag är ju verkligen, jag la min telefon där. Jag är ju verkligen en frukostmänniska. Jag tycker frukost är jättegott, superhärligt på alla sätt och vis. Jag gillar att äta sådana här saker som är lite mer lyxiga, som jag inte orkar varje dag, men jag älskar att äta till frukost. Pannkakor, våfflor, så. Jag älskar också alla varianter av toast. Avokadotoast, det är bara ost och skinktoast, osttoast, bara all typ av toast, det äter jag också supergärna. Vad äter jag mer då? Nu tar jag kombucha essence ifrån
Dr. Shuriko finns på Glow ID. Jag ska försöka komma ihåg och länka alla produkterna här nedanför som jag använder. Men det här är alltså essensen då. Jag har redan tvättat ansiktet i morse, om ni undrar. Så jag älskar frukost. Jag tycker det är asgött. Jag dricker nästan alltid kaffe. Jag har haft lite problem med min mage de senaste månaderna. Så jag har fått lite ont utav kaffe. Sen ska vi ha en... Det är lite kaos i det här skåpet. För att jag har inte... Det är lite kaos i det här skåpet för att jag har inte... Vad heter det? Städat det på ett tag. Så jag har ingen ordning. Det här är Versos Daily Glow. Den här är så jävla fin. Herregud. Jag har typ inte hunnit testa den här så himla mycket. För att jag har gjort så mycket test, ni vet, på... L'Aquila nu sist. Och så körde jag makeup mecca ordentligt innan det och så. Och jag försöker ju vara ganska hård. Men du vet att jag, när jag testar ett helt märke, att jag typ bara testar. Och de videorna har ni sett på kanalen tidigare ju. Brukar jag göra dem två delade oftast. Tandborstar är fan någonting vi pratar om för lite. Så himla viktigt. Jag har sett att det är jättemånga som har gjort betalda reklamsamarbeten med Oral-B. Det här är ju såklart inte det. Och folk verkar skitnöjda med den här. Jag har sett i kommentarsfälten. Och det här är då alltså deras IO 9 kanske. Den senaste i alla fall. Och den är skitbra. Och den har både så här, du vet, att man inte trycker för hårt och säger den till. Den sjunger när jag är färdig. Massa grejer. Tycker i alla fall jättemycket om den. Så jag borstar tänderna nu. Och så säger den good morning. Thank you. Och så kan man registrera i appen då hur duktig man är på borsta tänderna. Jag gillar ju sånt. Det gör... Jag fattar att det är onödigt, men det gör att jag tycker att det är roligare att typ att borsta tänderna och sånt. Så det är nice. Borsta tänderna, kissat, så gött. Nu tar jag på mig solskyddet. Så jävla viktigt, hörni. Alltså, jag kan inte poängtera det nog. Jag älskar Evi. Jag tycker att det är så jävla bra. 30 eller 50, ärligt talat, spelar ingen roll. Ta bara en av dem. Och en golfboll i ansiktet. Alltså, det är life changing. Du behöver fylla på mycket mindre ofta än ett annat solskydd. Och det är så jävla fint under smink. Det sjunker in så himla fint. Det är inget typ av vitt. Alltså en sån här vit hinna. Alltså jag kan inte. Okej, inte bästa vinkeln. Det är fine. Nej, men kom då. Vad du är kläng idag då, min älskling. Alltså jag pratade med min pappa i telefon. Du ser jag AirPodsen kvar i. Och han skulle kanske komma över midsommar. Nu är vi planer då. Över midsommar såklart. Men på söndagen där då vid midsommar så ska vi fira... min systerdotter fyller år ett år då. Och pappa vill ju komma till det då såklart. Men hur som helst då, i alla fall så har jag pratat med honom nu skitlänge. Det är alltid så här, min familj jobbar allihopa på samma sätt, hörni. Alla har någon inre klocka. Ska vi se här. Där de bara vet att okej, nu kan jag ringa alla i hela familjen. Och så ringer man alla tills man har pratat igenom allting med alla. Och helt plötsligt har man suttit 12 timmar. Vad är min? 12 timmar och pratat i telefon liksom. Och jag börjar ledsen, hör du bubbis, men det är inte läge. Så ja, men det var ju kul i alla fall om pappa kunde komma. Nu då, midsommar, helvete vad det är grejer här. Jag är så jävla trött. Åh, då rev jag ner topsen. Så jävla trött på mig själv. Okej, nu ska jag bara fixa till håret lite så att jag slipper se ut som en luffare i den här videon också. Ibland tänker jag på det, varför ni följer mig. Det är väldigt oklart. När jag har gjort det här klart, då ska jag börja med att åka och hämta paket, tror jag. Cykla och hämta paket på Konsum. Jag har paketutlämning ditåt, jättenära, och ditåt ganska nära. Och jag får ungefär hälften av mina paket till vardera stället. Och nu ska jag börja med att åka till det hållet som jag inte ska till senare idag. För att jag har tänkt att jag ska åka in till affären lite. Min kompis Amanda jobbar på, er som bor här eller har varit i Kalmar någon gång, på Giraffen. På en butik i Giraffen. Jag vet inte om hon vill att jag ska säga vart hon jobbar, men det spelar ingen roll. Hon jobbar i alla fall där. Och jag tänkte att jag skulle försöka, hon slutade för klockan ett, sa hon. Så jag tänkte att vi skulle försöka få till... en liten lunch dit. Nu ska vi se här. Jag har pratat till något lite grann i alla fall. Så är det med det. Långa stora kort. Jag ska börja med att hämta paket om en stund. Åh nej, min plattong död. Nej, jag behöver sätta i den för att den ska funka, hörni. Damn. Okej, jag tog Fredriks elskoter till Konsum för att jag skulle spara batteriet lite mer på elcykeln för att jag ska cykla ganska långt sen. Men det blev jävligt fullt här.
och jag har här på ryggen då. Så jag får nog gå med den här hem, tror jag. Oj, vad det börjar blåsa nu. Men jag får nog gå med den här hem. För att det är lite mycket saker. Nu är jag tillbaka hemma. 4 stora paket. 2 har jag beställt själv och 2 är från någon annan. Nej men, har lite tog det. Ja, där är han. Hur går det, mammas hjärta? Gud vad stökigt det är jämt. Är det bara jag som lever så här eller? Jag kan typ inte hålla det städat här hemma alltså. Jag ska bara gå och... snuvig. Jag ska bara gå och hämta en liten sax. Och jag har faktiskt fler paket att hämta idag. Men det är åt andra hållet. Där jag ska sen ändå vid lunch. Vad är klockan? Börjar bli dags eller? 11:30. Nej då, jag har 1,5 timme på mig. Då är det typ en timme innan jag behöver åka. Hej mamma. Oj. Oj, snabb du är. Ja, du är jättesnabb. Nu ska jag öppna de här. Det här paketet är faktiskt från en av er. Och jag brukar absolut inte godkänna det. Men Eva som har skickat den här. Tusen tack. Hon insisterade. Och sa att hon hade snappat upp någonting. Som vi ville ha. Eller jag. Jag vet inte riktigt. Alltså så himla fin. Harlisen har fått lite, ja du, godis, cookies till Harlisen. Han får inte äta så jättemycket godis, men han får äta lite godis nu. Du vet, han har opererat njuren och så innan. Men han får äta lite godis nu. Och sen har jag fått sån här Crystal Art som jag älskar. Fredrik verkar ha fått, men du lille vän. Åh! Hulliksocken! Varsågod. Så himla fint, det där är typ det finaste jag fått i hela mitt liv. Alltså verkligen. Nu ska Harlisen få testa den här. Som ni ser är han väldigt intresserad av den här påsen. Jag tror att han förstår precis vad det är för någonting. Let's see, do you want some candy, little bug? Åh, illa luktar. Jag tror inte torkade kycklingar är för mamma. Nej. Oj, vilken stor. Men du vet, du är ju så liten. Sitt. Du får ta en halv. Du kan få den större halvan. För att du får så lite godis. Du vet, du är ju så liten. Okej. Okay. Är du beredd, Ali? Du sitter redan. Ligg. Varsågod. Jag sa varsågod. Ja. Jag tror att jag tyckte om den. Min gosi, vad vi sitter här. Nu har jag öppnat nummer 2. Och vilket paket. Alltså ni har ju bett om All I Am Beauty recension. Och jag har ju testat ganska mycket från All I Am på min kanal typ i andra videor. Men jag ska sammanfatta det på något vis. Jag har fått deras 2 nya parfymer. Vilket jag fick dofta på när jag var och hälsade på Felicia i Stockholm sist. Älskar. Alltså de är fantastiska. Läppglansen, ögonpennorna, mascaran, multipaletten och deras 2 nyaste saker. Det här är deras Body Soufflé och Sugar Scrub. Släpptes precis. Jag ska definitivt börja testa de här direkt. Så himla roligt. Jag har ytterligare lite mer grejer där inne från All I Am som jag har börjat testa för att jag ska göra typ en uppsamlingsvideo. Men superfint! Åh, jag är så glad. Vad säger du, Alten? Är du också glad? Nej, du är sur. Sen har jag också fått ett bud ifrån Dermazootic. Alltså, Dermazootic är ett av marknadens absolut bästa märken. För att de gör verkligen vad de ska. Ja, det är ganska dyrt, men det är ett professionellt märke. Har inte testat just den här C25 creamen. Men här ligger en av mina favoriter och mest omköpta produkter genom livet. Och det är K-Zootic. Ni vet ju också att jag älskar Turnover. Deras retinol är den enda retinolen som jag använder. Jag tycker att den är marknadens bästa. Skittrevligt märke. K-Zootic har ju då också SPF 50. Och den här micellärvattnet släppte de typ förra året. Och jag är ju inte ett jättebig fan av micellärvatten. Men det här är verkligen en av de bästa. Det är verkligen riktigt, riktigt bra. Oj, nu ska vi se om det blir någon fokus. Det är riktigt, riktigt bra. Jag brukar ha en liten med mig när jag är iväg. Wow, det här är som en PR unboxing. Nu ska jag öppna någonting som jag har köpt själv. Och det här är ifrån Rituals. Och jag hade inte tänkt att göra den här videon som jag tror. Jag är faktiskt ganska säker på att den är uppe på kanalen redan. När ni får den här vloggen. Men de har släppt en sommar-adventskalender. Oj! Och sen har jag köpt 3 andra saker. De pratar jag om strax. Men, de har alltså släppt. Åh, jag ska ta upp den. Summer of Joy.
13 gifts. Det här är alltså typ som en adventskalender fast nu för sommaren. Och jag såg den när den släpptes så tänkte jag, men den ska inte öppna, det är lugnt, skit i det. Men sen är ni så många som har frågat om det, så jag tänkte att det ska jag visst göra. Nu står ni och balanserar uppe på den. Men sen köpte jag deras 3 nya dofter. Och det här är från deras typ så här lite mer, vad ska man säga, ungdomliga Holly-serie. Och jag köpte då de här storlekarna. Det här är 15 ml. Det är Oh So Sunny, Oh So Lovely och Oh My Gosh. Och de är ju jättesöta. Jag doftade på de här när jag var i Amsterdam. För där har de ett stort som heter House of Rituals. Som är enormt, bara liksom typ 4 våningar, restaurang, spa, hela skiten som är Rituals då. Och då skulle jag köpa de här. Men då fanns de bara i olika storlekar. Jag vill ha alla 3 i samma storlek om ni förstår. Men så de här ska jag testa. Jag kommer med någon, jag ska göra någon typ av, alltså vet jag, älskar parfym, jag har pratat om det, jag vet inte riktigt vet hur jag ska göra contenten. Men jag ska börja recensera mer perfumes. Så det var det jag var hämtade nu. Jag har en hel hög paket till att öppna. För att jag var inte och lämna, alltså ni undrar då, så här mycket paket får inte jag vara idag. Jag hann ju bara inte hämta i slutet av förra veckan. För att det var studenten och mormor de var här. Så... Okej, innan vi går in i mitt sovrum och jag ska introducera er för min nya säng, eller vår nya säng, så vill jag säga att jag tror att ni, många av er har varit med på våran katastrofresa vad gäller säng. Alltså vi har ju hållit på och jag har haft ryggskott och det har varit skit. Så vi började kika på en ny säng efter knappt 9 månader efter att vi köpte förra sängen. Och då har jag fått äran att samarbeta tillsammans med Emma Madrass. Och Emma är ett väldigt, väldigt, väldigt välkänt märke. Som ändå är relativt nytt i Sverige. Och jag är så jävla imponerad. Så den här sängen som jag har framför mig är ifrån Emma. Jag har fått den av dem. Och jag är så jävla nöjd. Fredrik är så jävla nöjd. Och jag tänkte prata lite om varför vi är nöjda. Så här ser det då ut. Så här ser min säng ut. Jag hoppas att ni ser bra. Jag har också visat upp den här ordentligt på Instagram tidigare. Det här är inte första gången kanske som många av er ser min säng. Men jag ska bädda rent den här, så jag tänkte att jag kan sätta er kanske här. Okej, så jag ska bädda rent då. Och då tänkte jag att det blir perfekt att prata om Emma då. Emma är då som sagt ett relativt nytt företag i Sverige. Och vi kikade på Emma innan Emma hörde av sig till mig angående det här samarbetet att vi skulle få en säng. För att vi hittade Emma flera gånger innan, för att Emma är välkända för att vara bäst i test. De har vunnit flera stycken i flera år oberoende tester, som ni vet, de här bäst i test och testfakta och sånt, som bästa madrass. Och de är verkligen fantastiska. Här kommer min hund. Och den största grejen med sängen när vi pratar ur ett marknadsföringsperspektiv, det är att när man köper en madrass eller en säng ifrån Emma, så har man 100 stycken provnätter. Vilket betyder att i 100 nätter så kan du testa sängen. Om du inte gillar den, den funkar inte för din rygg, ingenting, då har du gratis retur och full återbetalning på sängen. Vilket jag tycker är helt fantastiskt. Speciellt med tanke på hur lätt det är, eller hur svårt det är att köpa säng. Alltså hur svårt det är att hitta rätt säng för din och din partners och ungar och allting ryggar. Och alla jag har pratat med mig om Emma säger samma sak. Wow. De är utformade för alla och har en helt fantastisk, vad ska man säga, spring i själva madrassen. Sängarna i sig är också otroligt prisvärda för vad en hel säng är. Just nu så får du lite extra rabatt med min kod. Allting kommer stå här i bild och även under beskrivningen. Och jag hoppas att ni kikar in det. Vi är jättenöjda. Vi har nu haft sängen i... Ja, ni ser ju. Ja, ni tycker att det är skönt här. Vi har haft sängen i kanske, jag gissar lite nu, men 70-75 dagar, nätter. Och jag älskar den. Fredrik älskar den. Vi älskar den allihopa. Jag har haft 2 kompisar som har varit här och sovit i den. Samt att mormor och de var här förra helgen och sov i den. Och alla tycker om den. Och med all rätt, alltså den är verkligen så bra. För att inte snacka om snygg. Vi har ju valt den här. Det här är alltså den beige kontinentalsängen. Och en, för det första så är den skitsnygg. Det är lite rand här nu, det är inget permanent. Det är bara jag som har råkat gå emot där.
Men den är så jävla snygg verkligen. Och den är liksom det hela vägen ner. Vi har också, vilket jag kommer visa här nu när vi tar av den här, diamant bäddmadrassen liksom. Och den är väldigt, vad ska man säga, formbar efter kroppen, vilket jag absolut älskar. Och vi har ju som sagt målat om i det här rummet då, som jag visat tidigare, för att matcha det här varma, beige, chokladiga. Och den har passat så fint här. Det finns i flera färger, och jag länkar ju allting här nedanför så ni kan kika på färger, sorter och så. Nu har jag tagit av mig sängkläderna, som ni ser, det här är Halles favoritplats i hela lägenheten. Så här ser alltså bäddmadrassen ut, utan någonting på. Så här ser madrassen under, den här halkskyddet, sitter skit fint ihop. Men min största grej, som jag ändå tror är min överdrivet favoritgrej med hela sängen. Vad tror ni att det är? Jo, det är ju såklart att sängen, alltså själva madrassen, ni vet hur en kontinentalsäng är uppbyggd. Alltså det är två bottnar, alltså 90 bottnar i det här fallet då, storleken. Sen är det liksom en madrass uppe på det, och sen bäddmadrassen. Och den här madrassen då, som är själva madrassen för stödet i sängen, den är i en enhet. Det är inte några gupp, ingenting som kan fallera i mitten och sånt, utan det är zoner genom hela madrassen. Och det är någonting som var otroligt viktigt för oss. Det var viktigt för oss när vi köpte säng sist också. Men då blev vi liksom, jag skulle inte säga lurade, men de var såhär, nej men det blir inget problem. Och sen blev det ändå problem med att det blir nedlugget i mitten av sängen, för att det inte där det finns liksom något stöd i madrassen. Och i den här madrassen då, så är det en och samma madrass. Den kom liksom, när vi satte ihop sängen, så kom liksom madrassen i ett svep. Har ni förresten några frågor om Emma eller sådär, skriv dem här nere. Jag kommer såklart att svara på det bäst jag kan. Annars så tycker jag definitivt att ni ska kika in på Emmas hemsida. Jag har ju länkat den här under videon. Det finns en rabattkod om ni bestämmer för att handla. De har ju också massa andra saker. Man kan också köpa bara madrassen. Alltså den här, vad ska man säga, ja men det som Emma verkligen är kända för. Själva stödmadrassen liksom. Det går att köpa det, det går att köpa bara bäddmadrasser, det går att köpa kuddar och täcken och jättemycket gott. Och det blir som sagt då lite extra rabatt om ni också använder min kod. Men som sagt, undrar ni något mer, klicka på länken bara i beskrivningen så kommer ni till Emma. Alltså det finns ju ingenting bättre i hela världen än att gå och lägga sig i rena sängkläder. Men det finns ju inte heller någonting värre än att komma på ikväll att man har glömt och byta till sängkläderna så att det är tömt i sängen. Men jag ska definitivt komma ihåg det nu. Jag tänker att jag kör tvättmaskinen medans jag åker iväg och träffar min vän Amanda. Och sen kör jag torktumlan i kväll sen. Nu ska jag nog ta mitt lilla hjärta, tror jag, och gå ut på en liten kissrunda. Det är sol nu så det blir perfekt. Skål hörni. Nu har vi varit ute, vi har slutat en stund, jag har svarat på lite mer mail. Och nu ska jag klä på mig och åka. Har lite springer runt och tassar här omkring. Jag tänkte att jag svarar på en fråga till. Jag har fått flera frågor i stil med typ, vad har jag lagt skorna då? Där var det. Jag har fått flera frågor i stil med, trivs ni i Kalmar? Hur känns det att flytta tillbaka till Kalmar? Ångrar ni era, liksom era flytt, lalala? Och när vi ångrar ingenting. Alltså verkligen inte. Jag har varit hemma mest. Fredrik har jobbat väldigt mycket och det har varit lite så här. Han har varit borta lite extra och sådär. Så han har inte varit hemma så jättemycket. Vi har ju bott här nu i 2 månader typ. Och det känns jättebra. Som sagt, speciellt från mitt tal, så jag kan inte tala för Fredrik. Men det känns jättebra. Det måste jag säga. Och det bästa med att flytta tillbaka hit är ju typ så här. Vet, det är väldigt lugnt och skönt i Kalmar, skillnad mot Göteborg. Det känns kul att ha typ så här, hamna tillbaka lite i gamla vanor, fast inte för mycket i gamla vanor, för det ville vi ju inte. Men du vet så här att vi åker till mamma och de kommer hit och min syster och sådär som jag alltid varit väldigt nära med, du vet, och så.
Jag har ju två systrar, lika nära med båda, och de bor ju på varsin sida, så att jag får ju alltid offra någon liksom, men man gör sitt bästa. Men det är jätteroligt. Såklart, all den typen av närhet och fler av våra vänner och sådär. Amanda till exempel nu som jag ska åka iväg och käka lunch med liksom. Superkul att liksom bara få ses liksom. Sen är det klart att vi hade kanske sett sen då, vi har ju mest bott i Göteborg när det var pandemi och det är ju inte alltid så jävla så. Men vi ångrar ingenting, vi är jättenöjda, vi trivs jättebra i lägenheten. Och jag säger vi, men jag kan ju egentligen bara tala för mig själv. Men jag har inte hört några klagomål ifrån Sed Festman. Nu är jag framme vid giraffen. Ni har väl cykelhjälm på er när ni cyklar eller? Det är viktigt. Nu är jag här vid giraffen. Men jag är faktiskt, alltså det går så mycket snabbare att cykla med vad man tror. Och hur gött inte det då. Men det tog, jag gick en kvart tid typ. Men det gör ingenting, jag ska ändå gå i lite butiker. Så jag börjar väl med det innan Amanda har slutat. Jag har typ inte varit här inne. För de har byggt om det här, vad ska man säga, köpcentret eller vad man ska säga, sen vi flyttade härifrån. Så jag har typ inte varit här inne förutom på Maxi. Och då brukar vi gå från andra hållet och gå in rakt på Maxi liksom. Så ska bli spännande att gå lite. De har öppnat en ny Kicks här bara slutet av maj här. Så det är roligt, jag ska gå in på den en sväng. Nu är jag inne på H&M, jag har tagit några diffusers som min kompis Amanda har pratat om innan och två ljus. Det kan vara så att hon får ta dem med sig hem sen i bilen, för att jag kanske inte kan ha allting på cykeln, men jag ska köpa dem i alla fall, luktar så jävla gott. Jag kan visa sen vad dofterna var så. De har så mycket fint på H&M Home alltså. Och nu kan man ju, nu kan jag visa så här ju, jag kan sätta ner här lite. Kör en haul. Jag har köpt den här, eller jag har inte köpt den ändå, men jag ska. Lemon Verde Scented Candle. Och det är som en jättesitrusig, tänker du typ ett sånt här myggljus ni vet med citrus, fast på ett bra sätt. Svinfräsch, den här kommer Fredrik älska. Kostar 149. Och sen valde jag sun dried linen. Och det är verkligen som nytvättat. Du vet, nytvättad tvätt har hängt ut i solen. Den här kommer Fredrik att älska. Cotton och lite mysk och så. Sen så tog jag två stycken sån här room diffusers. Och då tog jag Yuzu Blossom, som är Amandas favorit. Och sun dried linen även i den. Och de kostar 129 kronor styck. Det tyckte jag var fett billigt. Nu ska jag titta lite på, jag behöver lite saker till badrummet. Typ en sån här har vi pratat om. Den här kan man ha på badkarret, eller hur? Så man kan ta typ ett glas och så. När man badar. Jag skulle vilja ha en större sån här. Jag får se. Jag ska titta lite. Men jag kan visa er sen vad jag handlar. För nu ska jag snart som sagt Amanda sluta jobba. Så då ska vi gå vidare. Jag har en kompis här. En vild Amanda. De har öppnat en ny Kicksbutik här. Alltså som sagt, de har byggt om här på giraffen. Så det är massa butiker här nu. Men då har de också precis öppnat en ny Kicks. Så nu är vi inne och kikar lite. Den är jättefin. Superroligt. Nu har vi fått vår mat. Jag tog yakitori för jag var inte så jättesugen på sushi. Och Amanda tog sushi. Vad tog du för bitar? Avokado och, heter det California roll kanske? Ja, kanske. Nu är jag på Ica då, de andra paketen har hämtat två där och två där framme. Nu ska jag cykla hem. Nu har jag kommit in här med alla grejer. Men jag ser ingen hund. Här kommer man! Hej! Vad kul att se dig! Vad roligt att se dig, det är så vitt och varm. Okej, tillåt mig att lägga över tvätten, eller vad heter det, sängkläderna i torktumlaren. Jag ska bara ta bort luddet från förra. Jag torktumlade lite strumpor igår för att de var allihopa skitiga. Och då tömde inte jag lilla ludden. Så ska vi se, gud. Det var så fint väder ute, men nu precis när jag började landa hemma så, oj, så var det inte så fint väder längre. Utan nu ser det ut som att det kommer bli regn, så jag var åkte nog bra hemifrån i bra tid liksom. Slut, nu ska jag sätta mig och öppna de där fyra paketen jag var hämtad ut. En är, alltså jag är taggad på alla paket, men jag är extra taggad på ett paket som jag vet vad det är. Och det är en parfym som jag är hella excited about.
Oh, här ligger en massa grejer sen förra gången. En hund. Hallå mammas glada hund. Oh, jag ska visa. Fyra, det här har jag beställt själv. Det här är från, jag vet inte om man säger Mamein, kanske. Det här är ett nytt hårvårdsmärke som ni har. Jag sätter väl er här, jag satte er på kalendern förut. Jag sätter väl er igen på kalendern. Jag kommer inte än. Oj. Hej mammas älskling. Det är ett nytt svenskt märke. Och nu kommer inte ens ihåg hon heter. Förlåt, heter hon Mimmi eller? Hon är frisör och har vad jag förstår ganska stora sociala kanaler. Och de här såg jättefina ut. Jag följer tyvärr inte henne. Jag vet inte så mycket om henne. Men ni är så många som har frågat om det här märket. Så jag köpte hem de sakerna. Nu ska vi se här. Och jag köpte allting för det är inte ett jättestort släpp. Och jag älskar ju att fixa håret och så numera. Nu ska vi se här. Hej, är det här bara en följesedel eller? Jajamän. Jag köpte då alla grejer. Det verkar som jag har fått alla också. Det är fyra saker som de har släppt. Det är Dry Texture Spray. Den heter Mamein Mellow. Sedan har de släppt Mamein Body som är ett torrschampo. Den här såg jag att min kompis... Åh gud vad gott den är där. Min kompis Brow Felicia. Hon hade testat dem här häromdagen. Jag tror att hon hade fått dem hemskickade. Jag kommer inte riktigt ihåg detaljerna men hon var i alla fall jätteimponerad. Jag tror att de är kompisar. Men jag är inte helt säker. Sedan så har de också släppt den, gud vad stor den här var. Det här är Treat och det är Hair Perfector for any mane in need of extra repair and glow. Så det är alltså en hårmask. Och den här har folk redan sagt att de älskar. Trots att märket precis har lanserat så har de direkt, gud vad gott den här luktade. Så de här ska jag testa, jag kommer göra någon typ av reel eller något sånt. Och det här är Hair Juice. Sublime Hair Oil for any mane in need of boost and glam. Jag gillar konceptet och kolla den här flaskan vad fin den är. Nu vet inte jag hur smidig den är än, men den är jävligt fin. Alla de här grejerna är väldigt fina. Så det var ju fyra väldigt roliga och de var inte jättedyra. Alltså nu, jag vet att det här med prissättning hörni är så himla olika vad ni allihopa tycker. Det som jag tycker är billigt är inte säkert att ni kommer tycka är billigt och så. Men jag tyckte att de här var väldigt väldigt bra prissatta. Så det ska bli jättekul att testa. Nu tvättade jag mitt hår igår kväll. Jag badade igår kväll och så. Så jag ska väl inte tvätta det idag eller imorgon eller så. Men sen när jag ska tvätta det, då ska jag testa dem. Jag kanske börjar testa torrschampot innan. We'll see. Det kanske redan finns någonting på min Instagram när den här vloggen kommer upp. Men då är det så. Nu kanske det låter jättemycket här för att torktumlen gick igång nu då. Ska bädda rent sen då. Jag får inte visa min adress. Det här är, eller ja, spelar ingen roll kanske. Men det här är från Dermalogica. Och jag tror att det här är deras nya, ja det är det! Det är deras nya Daily Milk Foliant. Det är alltså en jättesnäll exfoliering som man kan använda varje dag. Och den har Calming Oat Beast Powder i sig. Och det här är, alltså den här heter de Daily Milk Foliant och deras Daily Microfoliant som är som ett puder som man aktiverar med vatten. Det är en av marknadens punkt bästa exfolieringar. Om du googlar den så har den så sjukt fina recensioner. Och det här är då alltså en ny variant som heter Milk Foliant. Så den här är jag sjukt taggad på. Jag bara direkt till Dermalogica bara ursäkta, så nice. I den här så fick jag också en, oh det är en beach bag. Och sen är det, nu ska vi se, reusable coffee cup. Åh, jag får ju väldigt sällan, du vet, allt där. Du vet, många som bor i Stockholm och sådär, som får liksom buden hem till sin dörr. De får ju typ samma massa roliga blommor, mat och fika och sånt. Det får aldrig jag typ. För att det är liksom inte smidigt att skicka det över hela Sverige, vilket är helt förståeligt. Men kolla vad fint, jag blir extra glad när jag får sånt här. Gud, kolla! Vilken jäkla, det här känns som en riktig kvalitets termomugg. Fan vad nice. Älskar sånt här lite extra plock. Jag vet att alla gör det. Men superkul. Och sen har jag fått en lapp med all information också om Dilo Milk Foliatern. 9 juni släpps den. Så den finns redan att köpa. Jättekul vegansk. Det här är ifrån LO Cosmetics. Kommer ni ihåg att när jag flög hem från Stockholm sist, alltså innan jag var i Amsterdam och det, då glömde ju jag min stora nyinköpta Lush-påse och hela min necessär på Bromma flygplats. Och de har inte hittat den. Så då blev jag av med nästan alla mina favoritsmink. Och jag har beställt jättemycket av mitt favoritsmink, eller så här, det som jag hade med mig, för jag hade bara favoriter med mig liksom. Och
Det mesta har jag liksom beställt igen. Men Ello Cosmetics, sötdamerna, de bara nej men gud köp inte det. Så de sakerna som jag hade med mig då var bland annat blottingpowder som jag älskar. Pink Opal är en av mina mest använda läppstift. Jag hade också deras prep set och fix spray som är relativt ny. Och jag blev också av med en puderpuff. Jag tror att jag hade någonting mer i den. Men det här är alltså saker som blotting powder och Fantastic i Pink Opal. De använder jag så mycket. Så jag kan inte leva utan. Sen fick jag också med, de har släppt en Eyes Wide Open. Vad heter det här då? Ögonfransböjare. Och den är helt ny så den skickade de med. Men nu är det absolut roligaste paketet. Min favoritparfym genom tiderna, förutom Paco Rabanne Olympia som har varit, är ju då Vanilla Vibes ifrån Juliet Has a Gun. Och det är ett ganska dyrt märke. Och i Sverige så finns de bland annat hos Sniff. Och nu då så har jag fått ett paket ifrån Sniff. Och de har nog valt ut de här kreatörerna med, tillsammans med Juliet Has a Gun. Men de har ju de massa den här. Och Juliet Has a Gun har släppte en ny parfym. Och det här är Magnolia Bliss. Och att jag är taggad är minimigrejen. Jag har också fått en mini av den här i Sniffs förpackning då. Ni vet, det här är ju Sniffs liksom grej. Och för er som inte vet vad Sniff är, så är Sniff en svensk tjänst där du kan prenumerera på parfym i de här förpackningarna då varje månad för att ut vad ska man säga, testa nya saker och sånt. Det är skitkul, jag har gjort det, betalat för det själv i flera år, jag tycker det är jättekul. Och det här är då den här är Floral Fruity. Den har bergamot, magnolia, plommon, mysk. Och jag är så jävla taggad. Jag hoppas att den här låter ju helt fantastisk. Åh jävlar. Hello my friends, jag sitter nu och jobbar lite, svarat på lite mejl och så. Och nu tänkte jag att vi skulle kan dra igenom några frågor till. Jag tror att den här vloggen kommer bli jättelång precis som vanligt. Jag vet tydligen inte om man vloggar lite mindre. Men jag tror att ni gillar långa vloggar. Så jag fortsätter väl på det tills ni inte vill titta ner. Det är någon som har frågat här. Vilka förändringar skulle du vilja se så att ditt arbete på sociala medier kändes bättre och roligare? Jag vet inte. Alltså förändring och förändring, man gör det väl. Det blir väl vad man gör det till, tänker jag. Men det är väl klart att alla såna här vanliga saker som alla pratar om, du vet, mindre hat och negativitet och sånt, folk som lägger sig i liksom där man inte har vett om råd och sånt. Alltså du vet, sånt. Men du vet, hur mycket jag än vill att det ska ändras, så tror inte jag att det är möjligt. Folk har så jävla mycket åsikter och tankar, så jag tror inte att det går så. Och skulle jag ändra på någonting, så skulle jag nog ändra mycket i mig själv. Att typ kunna jobba lite mindre, att när jag väl är ledig så är jag ledig. Vet jag jobbar väldigt väldigt mycket. Och jag tror att ni allihopa ser att jag jobbar väldigt mycket. Och jag skulle kunna dra ner på det. För att jag jobbar väldigt mycket, för mycket. Och jag önskar att jag kunde komma in i den insikten själv och chilla lite. Och det är väl typ det jag skulle ändra på, om jag kunde liksom trolla. Att när jag väl är ledig så är jag ledig. Okej, jag har lovat sedan tidigare på min kanal. Nu ska vi se här. Nu hällde jag ut den. Alltså det här är ju då, alla de här är glossgalspigment. Och sen är deras eyeliner här vid sidan. Och de här är lite olika kategorier så. Jag ska göra en swatch-video till min Instagram. Och nu ska jag lägga de här i kategorier. För de har ju typ så här Pastel Magic, Duochromes, de har, ja, de har lite olika liksom kategorier utav pigmenten. Men de här är så jävla fina och jag vill att alla ska få ha bra swatchbilder av dem. Så jag ska fixa det. Här är för övrigt deras fyra nya sommar. De här powerlinersarna, ni vet jag älskar dem. Det är vattenaktiverade eyeliners alltså. Och de har släppt fyra stycken färger inför sommaren. Och jag kan säga att det kommer någonting mer roligt med glossgods i sommar som jag har varit inblandad i. Jag får inte säga mer än så, det är för tidigt. Men här är i alla fall de fyra färgerna. Och de är jättefina, det här är sommarkollektionen. Jag har hunnit använda dem lite, men inte super mycket. Jag skulle haft dem på mig i helgen, men jag valde att bara köra pigmenten istället. Så roligt, nu har jag sorterat upp lite. Jag hade visat några av dem som inte jag fick visa än. Oj, där är också något hemligt. Det går bra nu hörni. Men nu har jag i alla fall sorterat upp dem. Nu skulle Marielle bara, jag hittade något annat som var
Ja, skitsamma, inte fel kanske, men ja, hon skulle titta upp en sak innan. Så jag tar en liten paus från det. Hunden har gått vidare här, jag vet inte var han är. Men nu tänkte jag i alla fall då medan jag väntar, för jag orkar inte filma något idag, eftersom jag vloggar, jag orkar inte sätta mig och så, då kan inte jag vlogga samtidigt. Jag ska gå och se om den här nu som jag köpte på, nu får ni be om ursäkt att det låter lite från torkbubblan då. Men jag köpte ju den här då på H&M. Hoppas att den kan ligga här på kanten nu då. Gud, det här jag använde en badbomb igår. Kolla vad rosa det är i den. Måste ni... Jajamän! Kolla vad bra! Alltså jag och Fredrik har diskuterat det där jättemycket. Hur man skulle kunna ställa ett vinglas eller cola för den delen, men ni fattar. Fan vad nice. Jag ska, men här är ju mammas hund. Hallå mammas hjärta, kom. Hallå mammas hjärta. Ska du pussa oss? Jaha, nähä. Här har jag en hel låda med, jag tänkte, ni vet jag jobbar ju med Lyko varje månad. Och i all ära, du vet, det är jättekul att göra, ni vet, de här, testa massa nytt smink från Lyko och sånt. Så jag har ju jobbat med Lyko ganska länge. Och ni vet ju att jag tycker att det är väldigt roligt att göra den typen av video. Men den här månaden så tänkte jag att jag kunde göra en testar full face med Lykos egna produkter. Jag tror att det kan bli kul. Jag såg bland annat, ni får ju se det här lite som reklam då, fast videon är inte reklam för Lyko, men det här kommer ju att bli reklam för Lyko. Men de har släppt bland annat Brud utan solgrejer som jag tänkte att vi skulle testa tillsammans. Men mer om det, jag håller på att blocka i ordning här nu lite. Den här kartongen ska jag ställa någonstans, för jag hinner inte filma den här, eftersom jag då ska filma Brud utan soldelen. Så tar det väl lite tid, men jag tänkte att jag skulle plocka in, jag var ju väg i helgen då, så jag har lite smink här. De här necessärerna som jag nu har är från Organista. Fy fan vad jag är nöjd. Perfekt storlekar. De kommer, jag har köpt ett sånt där trepack. Nu ska vi se här. Det här är den lille. Och det här är mellan. Och sen finns det då en stor. Så jävla bra. Men jag tror jag ska plocka upp det här i alla fall nu. Jag börjar väl med att lägga i allting här från mitt sminkbord. För jag har filmat lite och sen sminkade jag mig i häromdagen här, och jag har inte hunnit plocka undan det. Och eftersom jag inte ska filma något idag, så tänker jag, det är gött att ha det undanplockat. Så att när jag ska filma imorgon eller så, så är det lite lättare att göra det. Åh, oh, just det. Nu ska vi se här. Det är nog bra. Mascara kan vi sätta på plats. Nej men alltså det är inte, det blir så jävla stökigt här fort, hörni. Det är helt otroligt. Hur mycket jag sitter här och tycker att jag städar och städar och städar, så är det ändå lika skitigt direkt. Man använder ju så jävla mycket saker liksom. Ja, ah, de har jag lagt här nere. Smyckpenslarna. Oj, oj. Party, party. Så jag ställer väl dem. Jag ställer lite så här så kanske ni ser mig genom dörren lite. Nej men så ska jag bara lägga allting på sin plats igen. Sen tror inte jag att jag ska göra så mycket mer ikväll. Jag kommer att fortsätta och redigera lite och sånt ikväll, men jag har inte så jättemycket kvar som jag tänker att jag ska göra idag. Nu ska vi se här, jag har två Incendio här. Nu la jag dem på fel ställen. Incendio är ju min egen palett med Glossgods, och jag hade den med mig i helgen. Och då hade jag med mig, jag har en som mina kompisar brukar använda när de är här och så. Och den hade jag med mig i helgen för att de skulle få leka med. Och det har vi gjort. Okej, helt plötsligt så blev klockan upp sådär. Jag vet inte, den är väl 5:45 eller något. Svinsent. Jag insåg att jag orkar inte laga mat och ingenting. Så nu lägger jag in en fryspizza i frysen. Det här är typ den godaste snabbmaten som finns. Jag är trött. Att man kan bli så trött av att göra så lite. Men alltså förlåt, men hur fin är den här då? Det här är klämma ifrån glitter. Jättefin. Men man kan inte alltid orka saker. Så är det bara. Verkligen. Så är det med det. Jag ska vänta på den här pizzan och äta den. Tillåt mig att prata lite mer om min säng då. Alltså det jag kan säga också, när vi pratar om Emmas sängen, det finns jättemycket teknisk information och massa som jag kan ge er, men jag tror att det som man egentligen verkligen vill veta, jo vad är det? Vad tycker vi om sängen? Hur känns den?
alltså du vet alla såna här grejer. Och jag tror att liksom att det är det jag vill fokusera på när jag pratar om den här. Den ligger fantastiskt. Jag älskar att man till exempel, jag kan ligga på ena sidan av sängen, Fredrik eller hunden på den andra. Och när jag rör mig och hoppar i sängen liksom, jag rör mig ganska mycket när jag sover till exempel, jag vänder mig mycket, så flyttas ju typ inte Fredrik. Och det tycker jag är, alltså det är helt fantastiskt. Fredrik brukar balla på mig för att jag hoppar i sängen och han vaknar av det. Så det kan jag säga att jag tycker att det är en av de största grejerna. Den är också jätteskön. Alltså jag har nog aldrig sovit så skönt i en säng i hela mitt liv. Och jag älskar den beige färgen. Och jag har egentligen bara positiva saker att säga om Emma. Jag drog igen lite där för att det inte skulle vara något motljus, tänkte jag. Så att jag har egentligen lite neddragit där. Alltså, som sagt, det finns massa fler saker att säga också. Men det är ju sängarna framförallt då som vi har testat. Och, eller sängarna, sängen. Och som sagt, madrassen finns också. Om ni har en bra sängstomme eller så, så går det liksom att köpa bara själva den här madrassen liksom. Vad ska man säga, den som är precis under bäddmadrassen liksom. Färdigbäddad. Gud vad skönt ska bli att lägga sig i en helt ren säng. Men verkligen, det här blir verkligen en uppmaning, för att jag är verkligen så himla nöjd med sängen. Kom ihåg att ni kan använda min rabattkod, den står här i bild och nere i beskrivningen, för att få lite extra rabatt på den här sängen eller någonting annat från Emma, inklusive bara madrasserna i sin helhet. Och jag tycker att är ni sugna på att köpa en ny säng, ni behöver en ny säng, så kommer en bra säng för alltid ändra hur ni mår och hur ni känner och hur ni sover. För det är så viktigt att faktiskt få bra sömn. Och det tror jag ganska säker på att ni kommer få det i en Emma-säng. Okej, det kanske inte är någon lyxmat, men den här är så jävla god. Okej, nu är klockan snart 19 och jag fick jättemycket huvudvärk efter att jag åt nu. Men det gör ingenting. Jag tänker att jag typ, jag funderar på om jag ska lägga mig i sängen efter att jag gjort min rutin. Nu ska vi se om ni får platsa i skåpet och lyssna på min ljudbok typ, och kanske typ pyssla lite eller något sånt kanske. Men jag tänkte att du skulle svara på några korta frågor till medan jag bara gör så här. För det första så fick jag en fråga som jag bara tyckte var lite rolig, just för att jag vloggar idag. Och det var därför ni skulle ställa frågor. Varför klipper du inte in något roligt i dina vloggar? Typ roliga ljud, insomning och så vidare. Och jag tror att det är för att jag tycker inte att det är så roligt själv. Men om ni tycker att det gör vloggar mycket roligare, så kan jag göra det såklart. Men jag fattar typ inte vad det roliga är. Eller så, när jag tittar på en vlogg så vill jag bara följa med. Inte titta på ljudeffekter. Förstår ni? Och det är ingen tjej mot någon annan. Jag bara menar att jag vet inte. Vill ni se det så gör jag det såklart. Vad har vi för planer för i sommar? Typ inga. Fast typ ännu många. I slutet av sommaren så ska vi åka utomlands. Hela min familj. Alla ungarna, mina syskon. Allting, för vi firar min pappa som fyller 60. Det är i slutet av augusti. Jag tänkte vara ledig större delen av augusti. Vi får se om det blir så, men det är målet. Och... och en av våra, eller två av våra blir det, för de ska gifta sig med varandra, ska gifta sig i sommar. Så det blir lite såna där grejer som har med bröllopet och så att göra såklart. Så det blir lite sånt. Nej, vet ni vad, nu checkar jag ut för idag. Jag ser fram emot, vi ska se om ni ser någonting alls. Jag ser fram emot att lägga mig i min nybäddade säng. Harley kommer springande här. Hej mammas hjärta, ska vi sova i sängen? Tack så jättemycket för att ni hängde med idag, hoppas att ni tyckte det var kul. Lite annorlunda vlogg kanske, men I really think it's funny. Jag ska försöka vlogga mer, lämna alla önskemål på vad ni vill se i vloggarna. Det skulle ju hjälpa mig jättemycket så att det blir roliga vloggar för oss allihopa i framtiden. Tack för att ni kikade, och som sagt, glöm inte bort att ha en fantastisk dag oavsett vad du håller på med. Så syns vi igen snart.